Mina damer och herrar, vi hälsar er hjärtligt välkomna till detta samtal med Camilla Läckberg här. Och som han själv skriver, den där lilla trötta professorn från Rikspolisstyrelsen som står i efterlyst och tjatar. Är det riktigt, Leif G. Persson, att du sa om Camilla Läckberg att hon skriver som en novell i min häst? Ja, men det visar sig att det var inte sant. Att Camilla, hon skickar på mig en årsprenumeration på min häst. Och jag tycker att du skulle få lite mer underbyggt på fakta där först, så att jag var ju tvungen att tillse detta. Ja, det är du som pratar, jag har inte vad du säger. Jo, just det. Och det visar sig att det är inte särskilt likt Camillas sätt att skriva. Jag har letat förlag. Jag gjorde en intervju för tidningen Taxen här för en vecka. Den vände sig till taxägare och sådär. Kanske låg lite närmare, men inte riktigt. Denna historia är utagerad och den var väldigt rolig. Den pågick och den fick till och med ett slags fortsättning i Danmark. Där man tog den på fullt allvar och har skrivit akademiska avhandlingar om det litterära deckarblocket i Sverige. Okay. Nu har vi avhandlat det på 2 minuter. Ja. Nu ska vi ha trevligt istället, det är alldeles riktigt, Leif. När man skriver, det här ska ju handla om själva den här processen att skriva deckare. Då undrar jag hos dig, research, gör du research? Ja, det gör jag. Speciellt är jag ju nödd och tvungen att göra ganska mycket research om svunna tider i och med att jag använder ofta en parallellhandling som utspelar sig olika långt tillbaka i tiden. Nu håller jag till exempel på att grotta in mig i skärgårdslivet på 1870-talet utanför Bohuslän. Och då gäller det att ha sina fakta på rätt plats. Gör du research? Nej, det vill jag inte påstå. Jag ägnar mitt liv åt brott och brottslingar, så att det, av det skälet så skriver jag romaner om brott för att göra det lätt för mig. Jag behöver inte göra någon research i den delen. Det kan vara att det förekommer andra saker som jag gör research om, men det är ytterst lite faktiskt. Ja. Mm. När du börjar en berättelse om Bäckström eller om ett mord eller om en händelse, har du hela storyn klar för dig? Ja, det har jag. Ja, visst, jag har hela historien i huvudet och då sätter man skriver och det tar olika lång tid beroende på hur komplicerad historien är. Men om det är den senaste romanen som du åsyftar så skrev jag den på 31 dagar och det är enkelt nog att leda i bevis med att den finns inloggad på min dator minut för minut. Men normalt så tar det lite längre tid. Det kan ta 60 dagar kanske, eller 90 till och med. Men jag är klar med historien när jag börjar och då har jag en synopsis som jag följer. Och sen brukar jag börja med att skriva anslaget i berättelsen, alltså de första sidorna, och sen skriver jag utgången i berättelsen, de sista sidorna. Det är för att kunna hålla samma ton så att säga. Så att man inte börjar med en violinkonsert och slutar med en dragspelsorkester. Det är många som gör det här, märkt. Jag tycker det låter som ett tufft tempo. Har du samma? Nej, jag tar lite längre tid på mig. Men jag har inte heller berättelsen lika klar i huvudet när jag sätter mig. Mm. Jag vet hur det ska sluta. Jag vet vem mördaren är. Jag vet vad motivet är. Så att jag vet vart jag ska ta vägen. Men jag vet inte riktigt hur vägen dit ser ut. Så att det växer fram under tiden och därför tror jag också att det tar lite längre tid. Ibland får jag ta ett par dagars break för att gå och fnula lite på hur jag ska dra berättelsen vidare. Men du skriver varje dag regelbundet, du har fasta arbetstider? Ja, jag försöker disciplinera mig och betrakta det som ett kontorsjobb så att säga. Så att jag lämnar barnen på dagis och sen går jag och sätter mig och så försöker jag limma ner rumpan på stolen och sitta där. Jag kan inte koppla av först, det är klart. Och ju mer den där högen växer, det blir så småningom väldigt ångestladdat. Så att jag kanske skriver 4-5 timmar så länge jag orkar, så ligger jag och sover ett par timmar så börjar jag skriva igen. Och så går det då över hela dygnet. Men saken är den att när man då har skrivit så där 90%, va? Då brukar den där ångesten inställa sig. Jag vet ju att där finns
en förskräcklig massa miljoner i den där datorn så fort jag har klarat av de där sista 10%. Och eftersom jag alltid varit en girig jävel, va, så jag tänker, tänk om jag nu stupar framför datorn. Och då bara chip, säger det så här, för att jag kan inte tänka mig att de kan fylla i det som saknas. Och det är väldigt ångestfyllt. Sista veckan så är det väl i stort sett bara skrivande som gäller. Men sen brukar jag svimma av och så ligger jag och sover en vecka. Det är ganska trevligt. Men jag tycker också att det finns ett stort, även om du säger så, finns det en stor skillnad mellan att du har ett mycket större intresse för personporträtten i dina böcker, medan Leif har ett annat driv i handlingen. Leif är snabbare för att få handlingen att driva framåt. Men kanske inte tecknar personerna på samma sätt som du. Jag är väldigt förtjust i det här att just när jag byter personer och att verkligen få grotta mig in i alla personerna som är med i boken. Så att, ja, men det tror jag du är helt rätt i, att det är personerna som driver handlingen framåt, men inte handlingen som driver personerna framåt. Och det kan man ju ha sina åsikter, och det är en smaksak om man tycker om att läsa på det sättet eller inte. Men där instämmer jag också med Leif, att det är ju det sätt jag skriver på. Och det är väldigt svårt att ändra på det sätt man skriver på, för man skriver för en enda läsare och det är sig själv. Det går inte att skriva utifrån hur man tror att läsarna vill ha det, eller det går inte att ändra utifrån vad recensenterna skriver, att de tycker att man borde skriva på det här sättet istället. Utan man skriver på det sätt som man skriver. Jag får ofta till exempel önskemål om att kan du inte skära ner antalet personer i dina böcker, för det är så mycket människor att hålla reda på. Och svaret blir alltid att nej, jag är hemskt ledsen. Jag skriver på det här sättet. Jag har många personer. Tycker man det är för många, då får man läsa någon författare som har mindre antal personer i böckerna. Du sa tidigare här, Leif, att språket betyder väldigt mycket för dig. Vad har du för bakgrund innan du började skriva? Vad var det som gjorde att du började skriva? Det här med språk? Jag har alltid skrivit. Jag har skrivit ungefär 30 böcker och skulle jag tro ett par tusen artiklar. 60 timmar film och tv. Så de flesta böcker jag skrivit är i stort sett oläsliga och läses heller av ingen. Det är vetenskapliga betraktelser. Men du har ändå gått på läroverk någon gång på 50-talet, eller? Ja, verkligen. Ja, för du skriver sådana här ord som trevna lya. Va? Det är bara Leif G.W. Persson som använder uttrycket. Jag Bäckström går alltid hem till sin trevna lya. Ja, ja. Och folk är amabla till exempel, och de är tranquila och sånt. Ja. Sånt säger, skriver man inte nu, men jag tror inte ens att man lär ut sådana ord i skolan. Parat, den särskilda sakkunniga, han säger till Lars Martin Johansson att han är torsor, alltså alltid där, och han är så parat, säger han. Jag tycker det är kul, för att jag vill gärna bilda mina läsare. Ja, det är bra. Det är jag har ju professor, fan, jag har ju ett ansvar. Ja, hur ser du på detta med språket och språkets... Vad betyder det för dig? Alltså, det upplevs ju ofta som väldigt provocerande när jag säger att för mig kommer språket i andra hand och berättelsen i första hand. För att jag ser mig väldigt mycket som en underhållare. Jag vill roa min läsare, jag vill underhålla min läsare. Jag känner inte att jag har någon målsättning att de behöver varken vara mer bildade eller bättre människor efter att ha läst mina böcker, utan jag är jätteglad om jag kan ge ett par timmars nöjsam förströelse. Så att där är det snarare så att jag använder det språk som jag tycker driver fram berättelsen på bästa sätt. För mig den finaste komplimangen jag kan få från en läsare är när den kommer fram och säger att herregud, jag har inte läst en bok på 20 år, men nu har jag börjat läsa igen tack vare dina böcker. Jag tycker de var lätt att ta sig igenom och jag tyckte det var roligt att läsa. Så att nu har jag kommit igång med mitt läsande igen. Det är den finaste komplimangen som jag kan få som författare, att ha öppnat vägen till läsandet igen. Och hur kan det någonsin vara fel att läsa böcker? Vad finns det, vem är det som säger att man bara ska läsa rätt böcker eller en viss sorts böcker? Det är blanda och ge.